Hej, jag heter Maja och jag är 22. Jag spelar Växjö BK. Maja, rödlätt, lång hästsvans ner på ryggen. Blå ögon, svarta träningskläder, sparkar en boll framför sig på gräsplanen. Började spela 2017. Ja, jag är jättebra där på att kämpa och kämpa riktigt hårt. Och jag gillar att vinna hela tiden. Ja, jag tycker om att träffa kompisar. Hon springer vant efter bollen, gör hårda sidosparkar. Mera rörelse ska vara, men inte för långsamt någonting. Den ska röra sig jättemycket och springa och jogga väldigt mycket. Måste den attackera och markera jättemycket. Första gången, mamma visste inte när jag är inte anmäld. Jag fick ju bara prova på. Sen ville jag börja spela. Ja, fotboll är till kärlek för alla hela veckan för BK. Måste ni nu lyssna på varandra. Det är väldigt viktigt. Och så pratar varandra. Det är så himla viktigt. Det första idol är Messi. Parami i vita bokstäver. Det största idag är fotbollsspelaren. Av Parasport Sverige. Blå bakgrund, gula prickar.